Idag är det söndag och jag är ute på en av mina första turer efter ett lite längre uppehåll. Och det tillhör inte vanligheten att jag tar ett längre uppehåll. Så varför har jag gjort det nu? Jo, häng med ska jag berätta. För att svara på det så återkommer jag till en fråga jag ibland får när jag är ute och springer. Har du inte ont någonstans? Och svaret är nej. När jag springer under 15 kilometer i lugn takt så ska jag inte ha ont någonstans. Visst, man kan ha lite ömmande muskler ibland när man har tränat hårt innan. Men generellt sett, det ska inte göra ont. Så hur kommer det sig då att jag inte har sprungit på några dagar? Jo, det är en skidskada från ett par år sedan som blommar upp igen. Den sitter här bak i ryggen. En muskel som krampar och krånglar. Men så fort jag kände den så drog jag ner på träningen och återgick till min rörlighet och styrketräning för att försöka åtgärda det innan det blir värre och innan det blir en riktig skada. Om det är en ny skada är det naturligtvis viktigt att gå och diagnostisera och få reda på vad det är och få hjälp och övningar för att rätta till det. Men om det som i mitt fall är en gammal skada som blossar upp, se till att stoppa det tidigt. Så fort du får ont, se till att backa träningen och göra de övningar du har fått. I den bästa av världar skulle man naturligtvis göra de övningarna även när man inte har ont. För de är ofta nyckeln till att inte ha ont. Men det är lätt att låta bli. För man är ju inte mer än människa och man har begränsat med tid. Och de är ibland väldigt obehagliga. Men de är nyckeln till att inte ha ont. Den här rehaben handlar ju inte bara om att stretcha ut och bli av med symptomen. Utan passa även på att göra styrkeövningar. Se till att bli stark i de muskler som krånglar för det. För det är ofta där det brister som orsakar skadan från början. Så stretchning kan hjälpa mot symptomen och få bort det onda. Men om du inte stärker upp så kommer du snart hamna i samma situation igen. Så se till att få både styrkeövningar och stretchövningar och göra dem. Övningar du får hjälper inte om inte du gör dem. När det så är dags att komma igång med träningen igen så starta inte bara där du var utan se till att ta det lite lugnt och känna efter. Ge dig själv lite tid att komma upp på banan igen. Annars är risken stor att man får ett återfall och blir skadad längre tid helt i onödan. Som jag sagt förr, målet är inte att springa utan målet är att må väl och att kunna springa så länge man lever. Och vad gör då en vecka eller 2 utan löpning? Bättre att se till att återhämta sig ordentligt och sen komma tillbaka starkare än någonsin. Det kan också, som i mitt fall, vara den vilovecka man faktiskt behövde som man inte har tagit sig för man har varit lite stressad inför nästa stora lopp. Kullamannen 100 miles börjar skrämma mig rejält. Det pressar mig till att kanske träna lite mer än vad jag borde. Snart är det dags att lugna ner sig och gå in på nedvarvningsperioden innan loppet och verkligen se till att återhämta sig. Men det kan vara så att den här veckan utan att springa så mycket var precis vad jag behövde. För jag kan ha pressat mig lite väl hårt av ren skräck och nervositet. Så jag börjar känna nu, är jag vältränad nog? Den här hjärnspöken börjar sätta sig in. Har jag koll på läget? Har jag alla prylar? Vad ska jag äta? Vad ska jag... Har jag energi så det räcker? Funkar den energiplan jag skissar på? Ja... Hur ska det gå helt enkelt? Aldrig sprungit så långt. Hur ska det kännas i kroppen? Det kommer göra ont, det vet jag. Men jag hoppas att det inte är muskeln i ryggen som bråkar utan att jag har lyckats och räta ut den och lyckats och rolla och fixa och styrketräna mig ordentligt. Så att jag inte får sådana smärtor i alla fall. Så se till att ta hand om dig i löparspåret och prioritera din hälsa. Tack så mycket för att du har tittat och extra stort tack till dig som prenumererar. Till dig som ännu inte prenumererar, tryck på prenumerera-knappen här nedanför. Och till dig som inte har gillat videon, tryck på gilla-knappen också. Det betyder jättemycket för mig och gör att fler hittar till min lilla kanal. Tack så mycket, nu ska jag springa hem så ses vi nästa.